Sander. Utan vår käst. Sander. Nej, jag vet. Han bara går dit då. Sander, du kan få lite... Du kan få lite kött. Ja, men jag har lite... Okej. Där, sån mini-village, Johan. Se, titta där. The mini-village. Ja, det blir faktiskt ett kul. Lite gullig faktiskt. Ja, faktiskt. Detta är det enda jag har. Jag ska gå och ska försöka om jag kan skaffa mer. Fast jag har ingen liv. Bra. Ska väl vara så här, eller? 1, 2, 3, 4, 5. Vart jag lite sten, 4 stack. Bra, Sanne. Vi gör chest. Jag har lite facklor också. Har någon en liten iron? Jag har 12, men det kan vi... Kostar en hick. Till vad? Johan. Ja. Här har du mat. Ja, bra. Sander, här jag kan smälta det. Det blir skitcoolt med hängbro, Johan. Ja. David, behövde du 3 iron? Ja. Jättegärna. Vi behöver det till en hink. Mm. Tack, Sander. Jag behöver vad heter det, trä till kan du kolla för lite dark wood, Johan? Eller vad ska vi ha det här golvet i? Gör det, tänk trä. Okej, gör det. Ska vi skaffa. Men då behöver jag trä. Vänta, jag har något trä. Jag har trä. Kan jag få vi trä? Vi gör också börja trä. Med det. Vi kommer behöva lite så börja av golvet av det. Mm. I will. Där hinken. Så får vi gå och skaffa mer. Ha, ska ni bo så? Johan, jag ska ha ett lufthus. Lufthus? Vi ska bo här uppe, här i pelar. Ska vi också där, Sander? Ja, men... Det var ju själva grejen med hängbron. Ja. Du joinade Ave! Ja. Martins brorsa. Ja. Ah, cool. Är han yngre än dig? Nej. Är han äldre? Nej, vi är tvillingar. De är tvillingar. Är ni? Ja. Shit, vad häftigt. Mm. Fast de är inte alls lika. Men nej, så säger alla waits. Tvillingar. Sander, it waits. Vill jag också okay. Vattenpelar i mitten? Ja. David, har du mer trä? Men jag tänkte att vi ska spara den till tills. Men... Jag har 21 till. Martin, har du lite trä jag kan få? Johan, har du lite trä jag kan få? Kan jag har svärd om man behöver. Vanligt trä eller? Ja, vanligt. Planks. Du får säga till ifall du vill ha mer. Ja. Jag har woodshaping här. Va? Så flyttar du några grejer. Ja, gör det. David, skulle jag kunna få den där bucketen och göra ja, lite någonting? Au. Här, jag lägger den här. Så. Oj. Kock. Då vi ska... Vad gör han nu? Ja, vad gör han? Jag dödar han. Nej. Det var nej, så... lugnt nu! Lugnt! Ser du, han försöker skydda sig. Ut från vårt hus. Johan, det går för långt ut. Det går för långt ut. Ja, jag vet. Det ska inte gå här. Nej. Det ska gå... Jag kan hjälpa till och... Skriv ut från vårt hus. Johan, ska jag hjälpa till att ta bort? Har ni någon tål... Ja, har... Nej, vad gör du, Sander? Sander-metoden. Skriv förlåt. David, du kan... Ja, precis. Skriv förlåt. Har ni list upp i ert hus? Nej. Då vill du ska i upp här va? Så. Ja. Och så går vi 2 eller 3 eller? Ja, 3. Mm, 3. Nej, det är inte mitt i min hus, jag går bara ut 1. Nej, 2 åtminstone. Ja, 2 så här. Fattar du? Hur gör ni nu då? Jag kommer att lysa upp ert hus. Ja, ni då har. Och du har facklor. Ja. Hur gör ni nu? Ni gör så. Tja. Det är en himla snygg spån. Fast den inte är spånen. Nej.
konstigt alltså, nog. Skånen är typ någonstans mitt ute i havet där. Den har ju typ ändrat. Det är skitkonstigt. Mm. Vi testade ju två gånger typ. Ja, då spånar vi. Kör ni i såret? Ja, så gör vi. Och sen bygger vi ut den ett snäpp till. Och sen avrundar vi hörnen så vi inte har spetsiga hörn. Vi har lite, vi har inte... Ja, ni får göra som ni vill. Trä. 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 Okej, Jag får så också. Woo! Au. Nej, så där hade de inte. De har inte det här hörnet liksom. Nej, inte så. Men du vill eller? Hur har ni nu då? Jo, då har de Martin. Mm. Fast vi ska ha avslagna hörn så här. Ja, vi ska alltså, ju försöka ha så lika som möjligt. Mm. Ser du? Där. Men ser du inte de små husen? Ser du inte de små trägrejerna där? Får de lov att bygga där? De får bygga vad de vill, bara inte i spånen. Här i spånen. Johan. Var bor ni? Var har spånen? Alltså där man spånar. Johan. Jag kom in. Mm. Här? Ja, i den här ovala grejen. Mm. Jag har byggt en oval. Va? Val. Nej! Nej, mitt Minecraft has run out of memory. Ah. Johan. Ja? Va? That's under. Vad var det jag skulle säga? Tanken är ju att vi ska ha så lika som möjligt. De ska ju vara nästan helt lika. Lika? Irat och... Vårat? Hys alltså, menar du eller? Ja. Men blir det inte det då? Jo, men alltså jag bara sa det. Ja. Det kändes bra att säga det. Tror det blir så åt nej, det blir inte. Aj. Se, jag kommer in nu. Yes. Yes. Det blir ju riktigt fräckt. Hej Supersemlan. Det är ett roligt namn. Jag gillar han. Jag gillar Supersemlan. Jag tror att det inte kan vara en tjej eller? Du gillar jag hon. Mm. Jag är ju flexibel. Det är lugnt. Han här är lite mer tveksam till. Jag gillar inte att han går omkring här. Jag gillar inte arbetslös. Nej, jag gillar inte arbetslösa människor. Men, Soludex kan du... Suvex. Ja, men jag vet inte vad som... Skriv bort från våra hem! Bort från våra hem, vi byter upp i ett jobb. Stör inte den arbetande. Då vill jag inte med trä, därför. Jag är ert största fan. Du ska hugga lite i träsket, Johan. Är du säker på att det blir så, Sander? Hjälpa mig, snälla. Please. Ja, Martin, kan du tepa dem? Ja, visst. Vilka? Diva Vinda, eller? Ja. Johan, vill du ha en yxa? Ja, gärna. Så. Hallå. Nej. Hallå. Nej. Tråkigt. Tom. No. Åh, han gav dig ägg. Monster. Oh yeah. Vad gjorde han? Han gav mig ägg. Det är han som alltid ger mig ägg. Han har gett mig ägg innan också, tror jag. The Eggman. Du äger då. Jag äger då. Ja,
Martin. Ingen vill vän till mig. David, skriv hej allihopa. Se hur många som svarar dig. Oh shit, jag kommer inte klara det. Au. Hej allihopa. Japp. Hej. Typ så här många. Jag dör. Det är sjukt många. Det bara kryllar här. Men, det är helt sjukt. Johan. Ja, jäkla vad bra dator då. Det är 15 stycken inne. 15 stycken. Alltså, nu laggar det inget för mig. Nej, det är det som är så awesome. Mina servrar äger, yo. Yo, man. Yes. Halliva. Nej. Nej. Så får man inte säga. Nej, jag sa ju att man inte fick säga så. Han, snälla, kom in igen. Kom in igen, vi saknar dig redan. Jag saknar dig. Ja, vi saknar dig. Måste... Ja! Johan, kom hugg trä med mig. Martin. Vi har kommit längre. Supersemlan behöver skydd över natten. Ska vi... Ja. Sander, kom in. Gå och säg till att han går upp i våra hus. Du är välkommen in. Ja. Du ska... Var försvann ni då, Johan? Va? Vart försvann ni då, Johan? Alltså, jag är ju och hugger trä. Martin, vi väntar med såna grejer till det blir då. Lilypads! Är du också här, kanske? Jag är träsket. Ja, jag är också i träsket. Ja, vänta. Jag sticker tillbaka TP nu, Hallion. Vi har kommit längre till er än er. Åh, oh, coolt. Mm. Nya trä också. Det var inte vi som behövde göra svärd åt alla. Nej, du skriver... Stort T och stort H. Och sen... Bara för att någon skulle överleva, typ. Hej, Supersemlan! Hej! Okej, det är en kille. Hej! Nej, vad ska jag? Jag gillar hans namn. Jag får höra, Sander. Bra till... Yo, bro! Yo, bro! Svrant! Yo, look, man! Sander. Oh. Här är du. Kött. Fråga så många som är i ett Skype-samtal. Gör det själv. Jag har lite kyckling också. Men jag lägger in det. Jag behöver inte rejs nu. Ah, ja. Gör det. Vad gör vi med de som tar grejer från oss då? De dödar vi. Ingen vågar ta av Sander. Alla har sett bygga borg av snitt 10. Och då har lite vett i skallen. Så ingen snor härdan efter från Sander. Johan, minns ni inte också på kungavalet? Ifall ni väljer mig så dödar jag er. Ja, just det. Och så dödar jag er också. Ja. Fast det var inte kul. Fast det var inte kul. Fast det var inte särskilt kul. Fast nu kan inte ni bygga längre, för ni vet inte hur vi ska bygga. Jo, Johan har börjat lite här. Johan, här har du med trä. Ja. Ska jag göra lite sharp coat? Skulle du kunna göra? Jag tror jag Sander, jag tror du gjorde för... Nej. De har som ett litet fönster här, Sander. Jo, men vi fixar det sen. Vi kan bygga ut det. Det är lugnt, det är lugnt! Så måste vi hämta sand och sånt. Det löste sig. Ja, det fixar sig till slut. Martin, har du lite trä? Allting löste sig. Ja. Vi hade någon sån här skit. Nej, vänta. Fysik, ja. Film typ, som heter Allting löser sig, och den handlade om vatten. Fun fact.
Vi behöver sängar. Ja, fast alla måste ju sova. Sande, du är redan bekanta dig med supersämlan. Ja, jag frågar om jag kan få lite tag. Ja, hallå, här ska vi ha hängbord. Här är ingen idé att vi har fönster. Just det. Martin, vi har inga fönster här. Här ska vi ha hängbron. Någon som åker minecart eller båt. Någon gjorde det precis. Han det var gjorde... en stor. Oh, jäklar. Jag tänkte för dig. Va? Han ska inte bo här. Eller han, eller... Alla. Mine man dör! David, hur gör vi de här bitarna? Bara trä där. Jag på någonting där, Johan. Alltså, vi skulle kunna ha bara trä, och det tycker jag nästan vi skulle kunna ha. Jag vill inte ha typ ha klins då. Oh. Nu får jag ge med mig fast. Då så ska vi ha det så. Går du med på det? Vadå, har det? Att vi har den biten där också. Ja, okej. Okay. Den heter Mine med 006. Ja, du... andra. Johan, ja, det måste ha varit... Vi måste ha sten, Johan. Kan någon... behöver en brinsel. Ja. Men... har han bytt namn eller vadå? Det var någon annan också som hette samma. Fast Mine Man, bara... typ... Typ Mine Man... 25. Nej, men det var... heter Mine Man 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Ja, och nu är det en som heter Mine Man 005. 005. Supersällan finns det. Nej, femman fanns innan. Som 9. Mm, typ that allesammans. Vad är träsmink? Ja, då vi får hålla dig på med här nere. Jag gör en mine. Lite snyggt, och ska vi ha en sån källare här nere också. Din källare. Men ni tar ju över hela ungdomen. Wow, that's under. Det ska jag ta bort nu. Ja, men, alltså, kan jag komma ut? Jag vill bara komma ut. Det är ju supersämlan, Sander. Jag måste nog slå han. Var du säker på att det var en... Det han har ingen mat. Ja, är du säker på att det var han? Au. Någon slog au. Han. Va? Oj, shit. Så gör vi sådär. Asså. Men här ska vi ha en bron. Ja, men... skit i det. David fixar sen. Kör på, kör på. Jag hugger lite trä. Vad sa ni? Här ska vi ha en bron. Här är Xperia 1. Tagit sig enda vägen hit. Hallå, vänta, vi måste ha ett tyskt. What? Det där blev inte tyskt. Hallå, Johan. Ja. No. Sen när han kommer sen var så dör han så här av svält. Ja. Eller vad då? Så dör han och sen var så kommer att det är väldigt många som typ griefar vår spawn, tror jag. Var det folk som griefar vår spawn? Nej, men jag tror att det finns massor som går uppe på. Ja, titta, nu, han bara kom hit för att säga hej. Och sen så hoppar han på spånen tillbaka. Här är The Mine. Nej, han bara hoppar omkring. 066. Nej, 006. Internet suger. Internet. Menar han sitt internet eller menar han... sitt internet. Jag tror han har klagat på det innan. Ja, för mig lagar inte sig. Nej, jag vet. Det är en kille som heter Mine... Kål, Johan, jag har kål. Mine 006 bra. Här, som snokar runt i våra chest. Det gillar jag inte. Slå han. Om man tar... Nej, om man tar någonting så slår han, annars... Jo, men man vet. Somebody was slain by a zombie. Martin, han, vi kan bygga han en... Han minar nu. Vad sa du, Sanne? Martin, vi kan bygga en... Kan någon tepa snälla? Jag tittar på alla era videor och prenumererar på er snälla. Det avgör inte om vi tepar. Kan någon tepa Diva Vinda? Ja, visst. Jag kan.
Sander, go, tepa. Jag tepa. Alla hjälper varandra. Jag ska döda dig, Sander, för att du gjorde det. Jag vill ju tepa. Jag vill inte fort. Nej. Nej, men jag visste inte du vad är kanske är snabbare på att skriva. Wow! Du tepa honom till mig när jag var... Oh shit, vänta. Jaha, vem skulle jag tepa till då? Jag var mitt ute i vänta. Skogen, så... Vänta, vänta, akta på dig. Akta. Nej, men... Okej, okay, gör så då. Jo, jag tror inte han hör dig. Stora han gör. Jo, det gör han. Kan någon tepa mig? Shit, vad alla ska vara här då. Det här är liksom the place to be. Wow, vad gör du här? Men mine med 0066 och... Ah, han ger mig glas. Grymt. Det är han som ger mig en massa saker. Gör det till glasspaints. Ja, fast han gav mig bara 5 så... Nej, han gav mig glasspaints också. De bygger klart åt det. Ja, men... Va? Skulle vi inte ha en bro här? Jo, just det. Det hade jag glömt. Och ni bara kopierar oss. Ni har inget självtänkande. Det är ju den kritiken du brukar ge mig. Här då, Vid. Snoka inte runt! Den jäveln. Han kan inte bara... Jag minar lite. Martin goes Ray! Och så är det Martin. Ja, allvarligt. Snokar de omkring? Jag är en speciell person. En speciell person? Han är asjobbig. Martin, du får hugga ner väggen här så jag kan komma in med bro. Ja, visst. Någon bubblar. Nej, okej. Okay. Någon bubblar. Någon bubblar. Jag vet, jag sa det lite konstigt. Men... Sådär, David. Baska. Ah, han bygger klart det. Ha. Men, what? Alltså, vi får säga, nej, gå inte och snoka omkring. Alltså, vi vill ju göra något själv. Suvex, vad heter han? Hur stavas det? Vex. Ni. Göra något eget. Är det glass? Det är glass paint. Alltså det är liksom, det är lugnt. Vi vill ha lite själv att göra alltså. Private space. Alltså, det här är liksom vårt place. Slog du ner han? Nej. Va? Ramla säkert ner eller något. Jag vet inte. Men bygg mer på det då. Ja, bygg ut på det. Han knuffar ner mig långt. Eller så var det jag som trillade. Jag tror jag vet vad som är mest. Var det inte lite iron? Bra, Sandra. Grymt. Jag har 19 än så länge. Snart 20. Jag hittar inte dit. Bygg ett nytt. Då. Jag vill ha lite glass paints, killar. Jag lägger lite glass paints i kistan. Då vi gör väl den här flera våningar, va? Jag har en våning till, minst. Mm, minst. Typ. En våning till, max. Jag kan tippa. Vänta, jag tippar supersem. Eller du kan tippa supersem. Ja. Om han var väl här, eller? Semlan heter han. Eller han... Inte supersemlan. Supersemlan. Mm. Temlan. Supertemlan. Ja, temlan. Ja. Vem Temlor! Svendom. Det är konstigt att jag kan säga Svendom då. Alltså... Någon som har någonsin tänkt på det? Va? Att Ture Sventon kan säga Sven, alltså S-et där. Alltså Johan, det är bara du som tänker. Nej, men alltså liksom, det borde ju vara Stenton.
Eller tenton. Tventon. Vad sitter de bron på? Jag vänder på. Ja, den ser jättefin. Ja, den ser jättefin ut. Nej, men jag funderar på Vi behöver mer trä. Ja, jag vet. Vi kan gå ut och hugga. Bara be om det. Kan vi få lite trä så har vi tre stycken här som bara bombar. Sander, ska jag hjälpa dig, Maja? Nej, det behövs inte. Så är David, då att njuta inte för mycket just av det här. Ska vi ha det så? Ska vi ha det så? Är det inte bättre att vi byter ut de här staketbitarna? Jag tror vi skulle ha det öppet så här. Alltså helt öppet, ingen glas heller. Nej. Jag skulle vilja ha fint. Lite glas, känns det som. Jag har lagt massvis i kistan. Allting ligger i deras kista. Jag går och skaffar lite trä. Copycats. Copycat? Ja, de har ett exakt likadant hus som vi har. Ja, men, vilka? Det är det som är grejen. Jaha, dom! Jag tror... Skulle det vara bra, Martin? Ja. Jag tror du såg någon annan. Du kan göra så här också. What? Gut. Gut! Läser du tyska, Martin? Ja. Och gut låget in. Va? Va? Och gut låget in. Jag sa bara gott. Johan. Ja. Och Johan är här. Och David är här. Oh, tänk, vad roligt att Mindman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 är här. Nej, vad ska vi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nu har jag snott en bit cleanstone. Nej, alltså den var aldrig färdig. Jaha. Nej, vi hoppar ingen. The powers of immortality are easily abused. Ja, men det är sån där. Nu vet vi det. Han kanske är snäll. Martin, gissa vad jag heter. Hitta. Snöbrevjöknen. Martin, gissa. Martin. Va? Gissa vad jag hittar. Diamond. Ja. Jag kommer med iron. Nej, jag har Martin. Martin, jag har. Sander, kan vi få köpa lite av dig? Diamond. Nej, inte allt. Vad gör du för något? Hallå, Johan. Det behöver vi kanske mer. Då var du fast när du tänkte att man ska ta sig upp för det här? Det går lätt. Det går aslångsamt. Ja, men... Hitta på något bättre om du inte är nöjd. Om man går upp hela vägen utan att andas, då så dör man. Nej. Jo, jag gör. Ja, men man går ju ut en liten bit när man kommer upp, för då går det snabbare också. Ja. I got wood. Jag vet inte vad det var. Drum. Drum. Nu står det där. Alltså David, jag känner. Vet du vad vi kommer behöva? Vi kommer behöva någonting sånt här. Martin, 4 diamonds. Nice. Hej! Så. Nice. Vänta, skulle ni köpa diamonds av mig? Nej, inte diamonds. För diamonds. Iron. vi kanske inte har så mycket iron än. Men... Jo, nej. Alltså det finns kycklingar runt hela spånen om någon vill ha mat, men det är ju förutsatt att... Då bär det iväg hemåt. Alltså var det någon som svarade på mitt yo gangsters? Nej. Tror inte det. Skriv det igen då. Hallion, vänta. Jo, det var det. Jo, gangsters. Hallion, kom och kolla in mitt snygga hus. Lukas 01 LT. Partavium har byggt lite. Varför säger alla Partavium är inte David? Har de inte tittat på videorna? Så.
Nej, vi vill helst inte ha fler hus här, tror jag, eller? Nej. Nej. We are the lonely guys. Alltså, det är typ admin-placet. Det är väldigt utsikt. Admin-place. Martin, din brors bara, jag heter också David. Åh, coolt! Nej, vad ska jag? Holy cool. Shit! Oh my god. Holy shit, menar du inte? Oh my god, vi måste göra någonting. Han får bli typ... David bara, kör David. Hey, that's han. Jag har inte fått svar från David. Vänta, jag tror jag ska testa ett annat texture pack. Din svikare. Jag vill bara göra det. Om någon säger att oh no! Då säger ni bara... Du har skrivit that sound, då borde du veta. Ingen svar, han svarar inte på mitt... Hej David. Hej David. Så gangsters! Jag blir en bror, varför svarar du inte? Okay. Why you no answer me? Nej men... Nej, David... Nu finns det som heter mine med 005 också. Ja. Det har alltid funnits för mig. Nej men en mine med 006. Men det är bugg för han. För han heter 006 när man ser på hans här namnet. Men när man tittar i chatten så heter han 0055. Men är det någon som har en stad? Lägg in en cleanstone rand eller något. Cleanstone, okej. Okay. Jäklar vad rädd jag vart. Fy vad rädd jag vart. Jag har lite mer sten. Vad var det? Det var en sån här zombie som... Jävlar. Martin, du typ börjar krossa mig. Redstone här också. Där om typ... Har redstone? Hallå? Finns Johan? Redstone. Ja? Jag såg ni inte vad han skrev? Han bara, ni är inte så snälla som jag trodde. Jag dör typ om en min, så kan ni tepa eller inte, jag vill ha. Aha. Men tepa han till mig, jag går ner på marken. Vi ser inte allt i chatten. Men jag kan skriva, jag kan